Welcome ska ni till en helt ny video här på kanalen The Two Gamers. Och då kommer vi med Noah och Ludvig. Ja, ni ser Ludvig där, facecam slash shop studio. Han ska öppna 24 lootboxes. Ja, medans jag kör kompetitiv då. Jag kör kompetitiv. Oh my god. Vad är det här? Vad är det här skin? Jag tar alla skin som bara finns. Jag bryr mig inte vad jag tar. Jag bara tar skitran. Skit i dem. Mm. Oh, epic. Är det legendary? Inte epic. Ja. Det här är en dop. Jag fick på pengar. Oh my god. Precisely. Jag kollar på videon. Ja, men Ludvig, lägg inte till Reaper-sången. Nej, det ska jag. Nej, bra. Lägg inte ens till en sång. Nej, det ska jag. Bra. Och den här videon blir inte redigerad. Nej. Utan... Okej, nu ska jag på med min nos. Nosen var bäst. Okej, jag fick 8. Oh my god. Jag fick pengar. 860 pengar. Oh shit. Okej, du ska klicka med nosen igen. Ludvig, inte upp den videon till jag öppnar 24 lootboxes. Okej. Ta upp den till det. Ja, ser de mig? Fina. Nej, det ser de inte. Alltså, jag menar på Skype. Nu med nosen igen. Jag är på med nosen. Och sen tar jag med örat. Nej, det är 14 boxar kvar. Bam. Ja, lite mer pengar. Pengar gör 910 pengar. Och du kommer få 1000 pengar. Ludvig. Och victory post. Det var en Reaper. Istället för Reapers sång. Istället nej. Kom här. Jag tog min nosen. Den här sprayen var rätt fin. Tycker jag. Healing water. Jag tar med en fin. Ja. I filmen. Ja. Det är det här skinnet, hörni tittare. Jag har tusen pengar. Jag har någonting. Du kan köpa ett skin i slutet av videon. Ja, det ska jag. Ja, i slutet. Hammer down! Jag fick upp game, jag fick triple kill. Oh shit, vad cool. Aj! Ett highlight intro. Jag fick
You must be. You must be joking. Okej, jag måste hjälpa på ett ulta snart! Fan! Oh my god, vad är det för spray? Pussy beat. Portrait. Pussy beat. I'll be such a nice. Not on my watch. Nice. Me see pussy, pussy, take pussy. Oh no! Look at me on the top of his head! Yo! Looking pretty, pretty, looking, looking, lusty, lusty. Jag levlar. Nu öppnar jag en lucka. Jag levlade. Och Farah Victor. Jag fick epic skit. Oh my god, jag fick Farah Victory Pose. Jag får bara massor med Victory Pose. Hacks. Nej, det kan inte så mycket hacks. Perfect Harmony. Perfect Harmony, har jag den? Nej, då har jag. Jag tänkte det är mitt huvud vet allting. Och Victory Post är sedan jag. Oh my god. Bara massa med Victory Post. Nosen är väldigt bra. Jag kommer inte få någon legendary. Jag fick ingen legendary, jag hade rätt den här gången med. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Doomfist, kom du kolla på den här videon.
Hashtag Doomfist. Legendary. Nej. Hashtag Doomfist, my man. Jag brukar alltid blanda. Oh, skins! Jag fick smoke weed skinnet. Till Soldier. Han heter egentligen, skinnet heter egentligen Smoke. Smile, okej. TikTok, happy birthday, blow to me, do again, smile. Jag kan göra så här. Okej, nose, both. Okej, sista upp också. Okej. Jag fick inte så bra saker efter att de här. Play-icon. Okej, nu ska jag visa när jag öppnar. Eller... Oh shit! Ja. Oh my god! Kolla in det här nu. Du måste bara se det. Kolla nu. Vad du skämde, jag lade inte. Nu! Nej. Kolla, nev. Ja, jag vet. Och jag har råd med allt. Jag till mig igen. A steady blade. Yosh. Yosh. I'll say Yosh. I'll say yeah. Yeah, Genji. Yeah. Let's go to shop, pa. Pa. Let's go to shop, if not. Vet inte. Jag ska köpa det här skinnet. Det kan jag köpa. Nej, det kan jag inte. Sparrow kan jag köpa. Young Genji. Battle, Black Knight. Oh, det här ska jag köpa. Det här får du se sen, Noah. Det här vill jag ha. Nice. Banana Split, nice. Banana Split. Banana Anka. Okej. Tack för att du kollade på denna videon. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera. Så syns vi nästa video. Bye bye. Det är lite lärmande. Ja, förlåt. Bye. Tack för att du.